Hej, vem är du? Tja, Joakim Ekberg heter jag. Jobbar på Rapp på dagarna. Yes. Vad gör du här? Jag är intresserad av att vara med i 24 Hour Business Camp. Jag har lite idéer här som jag bollat med lite vänner tidigare och sådär, som vi ska kolla på. Någon konkret idé? Ja, för ett år sedan ungefär så hade jag några som faktiskt inte är här idag en idé om att bygga en app som parar ihop folk för lunchdejter. Så vi ska kolla om vi ska göra någonting på den spinnen. Något sånt. Hur ska du övertyga juryn om att det här är en bra idé? Oj, ja, man får väl övertyga om att alla äter lunch och alla vill träffa nya människor. Jag tror att det är något åt det håller för att bli. Då får man pitch på. Hej Susanne, dig känner jag igen. Ja, hej hej, jag känner igen dig också. Sjukt lämpligt. Du har varit med förut ju. Hur gick det? Jo då, det gick bra. Jag utvecklade Power Workout Stretch tillsammans med Caroline Nilsson. Och vi kommer snart att släppa den till App Store faktiskt. Kul! Hör du, vad tycker du om den här lilla fika-mingel-grejen? Väldigt trevligt faktiskt. Ja, har diskuterat många idéer nu och fått lite nya perspektiv. Många trevliga personer här. Vad blir det för någonting att göra? Ja, det vet jag faktiskt inte riktigt än. Måste hem och fundera lite på det. Det finns många olika uppslag, men det gäller ju att ha och ja, det får inte bli för stort. Man måste avgränsa det hela till något lämpligt paket. Tjena Gustav, kul att se dig igen. Detsamma! Vad gör du här? Ja, vi är här för att kolla vad som händer i år. Va? För att vi var med i höstas och lite sugna på att göra lite nya grejer kanske. Vad gjorde du höstas? Något som heter riksdagsrösten. Vi suger in data från riksdagen. Va? Så bygger vi en liten plattform där svenska folket kan se vad riksdagsledamöterna tycker och gå in och tycka själva, och så föds det tillbaka via mail till alla riksdagsledamöterna så de förstår vad svenska folket egentligen vill att de ska rösta. Hur har det gått? Det har gått bra. Alltså, vi gjorde ju klart produkten på 24 timmar egentligen, den första testen. Vi fick in folk som började använda den. Men sen så jobbade vi bara från början med lite exempeldata och det var liksom inte riktigt upphookat mot den riktiga plattformen. Va? Så vi har meckat med den, fixat. Vi har rekryterat lite mer till teamet för vi insåg att vi behövde politiska redaktörer som mer förstod den byråkratiska texten som de använder. Så att nu i nästa vecka så ska vi göra en 24-hour business launch. Så på 24 timmar den 26-27 så ska vi färdigställa hela sajten och bjuda in folk som beta-testar och drillar, vet du. Och sen så klockan 15.00 på nästa fredag den 27 så drar vi sajten live på riksdagsrösten på Texas. Måns, det här är fusk. Du jobbar på .se, ska du verkligen göra någonting här? Får jag inte vara med om jag jobbar på .se? Inte vet jag. Jag vet inte jag heller, jag kommer hit ändå. Nej, det kanske är fusk, men jag tänkte någonting måste man göra för att få en chans. Du, vad ska du göra? Vi ska göra en sajt för musiker, har vi tänkt oss. Typ Bandcamp? Lite mer att man lägger upp någonting som man har jobbat med och ber internet att tycka till och komma med lite feedback och kanske vad behöver vi ändra på den här låten, hur kan vi få det här att låta bättre och försöka bygga någon sorts community kring det. Det låter som det behövs med tanke på hur mycket dålig musik som produceras. Kan du ge oss ett bra musiktips? Ja, jag kan ge massor av bra musiktips. Jag tycker man ska... Ingenting efter 1994 är bra. Så allting som gjordes på 80-talet är dubbelt så bra som idag. Bon Jovi alltså? Ingenting som har någonting med rock eller gitarr att göra. Bara rå tysk synt. Ja då, ska du vara med? Jag vet inte, jag har inte bestämt. Men jag har lite ny kul idéer. Men så här, riksdagsrösten tar ju en del energi. Och jag vill kunna prioritera det samtidigt också. Så vi får se om någonting dyker upp. Det gick ju väldigt bra med riksdagsrösten. Har du något tips till nya deltagare? Ja, men jag skulle vilja att alla nya deltagare tog sig tiden att fundera riktigt ordentligt på vad är viktigt för dem. För när man går in i sånt här så måste man känna att det spelar roll för mig, va? Så att man bygger någonting som är långsiktigt. Ja, att man förbereder sig lite innan och tänker igenom, planerar vad man ska göra. Och att man även tänker att man måste ha tid till att göra pitchen på slutet så att det blir ett bra avslut på det hela. Om du nu kommer till Yasuragi, vilket du säkert gör, vad har du för förhoppning? Att vinna såklart kanske, men framförallt kanske få någonting som fungerar. Jag har varit med på lite hack tidigare och byggt lite produkter och lanserat lite grejer och det är ofta man...
ta sig vatten i huvudet på något sätt. Man ska bygga någon liten prototyp som funkar liksom. Så det vill jag göra. Extremt bra råd dessutom. Hör du, lycka till. Men tack så mycket. Grymt.